Jag Martin Olsen till täppa det 2-0 mot KI. Jag kan också med tid för North Lapsgar och ha Atlanten om att göra annan till att täppa 2-0. Vad vill du säga om den här ryssen? Ja, vi hade planer om att få 3 steg och det var inte givet till att här på norr efter. Vi hade vi inför KI så visste vi då att vi mötte motståndare som var i närända och så ville kämpa för lönen. Och det hade vi så på den vinnande det för gång att det var uppsätter. Men det var så alltid det vi kom väl in när vi spelade det rätt väl. Men det första målet har på att det är bara det har blivit personlig failure i värdeparten och så är det väldigt riktigt att täcka upp fyra då. Och faktiskt det ser att det så något inte att få nästa mål. Det är bara förnämt att ger så stora failure så ger värdeparten där. Två personer måste så kostar 2-0 och så jag hade vi det här kanske bollpossession jag var ju stängt av här. Men jag tror inte att det är 40%. Röjna blir detjökt så in och spela ner och Röjna finna mittrummet. Men ta väldigt djupt och ta åt Röjna väl. Men vi är helt inte skarpt på något vi inlägger någon och inredningen i fältet så tar vi kanske synder häpner att vi inte finner jag mål och så stottar länge så får vi då vi det skuffar till att täppa det slutet och KI2. Nu öjdat hatt här framme tider och 4 li som det kör rotas genom tronka och till Puranch i mitteldekon. Tycker de allvar så att det först och främst på förra måste ta avskriva det själva att när det söndag att det tappat hemma mot UF. Hur sagt du nu på utleden kvartet tycker det på vi gått över Larvik nu. Nej, jag säger bara att det var näck trublare att han hade tappat mot UF. Tog just det tisdag när jag hade på en 6-shade distrikt ta lämna på standard. Skott om till möjligt på pårnom. Men jag tycker att det var en kamp om att göra som att 2 och att göra som att 3 och 4. Och att få en till att släppa ut i Europa nästa spela och vi där finns tabletterna till kommande år. Och det chatte vi vill klara attack av Bemod och IF och Malkai till i väl någon kan du inte räcka mål och det men det är ofrigjort att personer i mistök i världen ska kosta 2 följande distrikt. Så i väl har vi lagt 5 mål för in och 4-2 ner personer mistök så det är väldigt harm. Så det måste vi justera på. Jag tror bara att vi har öde lucka 2 och få ett lavant och vi lever har det så men resten av kapten tar vi finalen för Linus ligger botten och tar vi finalen för Linus och tälla som att vi i Europa nästa så ligger till atleter som jag tror på lugga mycket kvar möter. Så för det har tid nu finns lite backast och här var trumfen i handen till det var framvis att det långt finns det europeiskt ekonomisk. Det kommer nu kan vi för att till för bara sova och göra till för att kämpa för kvant det skalt om mål kanske justera synder. Ja, för sure. Det är vanligt. Nu har vi tagit för det i uppslä så i vanliga vi öde tentra är gott och jag har lång läge på att vi ska spela mot Norrköping Väster och Norrköping Väster och kan det ha ett att se. Så tar det här fram som möjlighet till att komma upp efter skalt nu kan se synder därför att jag tar men det är KI vann det så men vi får efter timmen sen inte even här.